I den här videon så kommer Hultmans kyla som experter och proffs på absorptionskylskåp visa er principen och varför. Visa också varför det är viktigt att den inte är för mycket lutning på. Att husbilen eller husvagnen står för mycket lutning. Så att vi syns efter den här filmsnutten. Mycket nöje. Se det här från Hultmans kyla. Ja, vatten och ammoniak och vätgas i systemet. Mm. Ungefär i den här nivån är det i den här behållaren. Och så rinner det runt och så är det, står det ungefär i den här höjden inne i själva kokaren. Ja. Där inne sitter det både 12 volt och 220 elpatron. Ja. Sitter även en brännare där nere och eldar så att det blir varmt och kokar. Ja. Och då kokar du destillationsapparat. Ammoniaken skiljer sig från vattnet, ammoniaken sticker upp hit upp och vattnet, går, det är en perkulator så det bubblar över och det blir nästan rent vatten där. Ja. Så kondenserar ammoniaken ner, blir flytande, rinner ner här in i där och så rinner det upp ungefär hit in i frysen. Ja. Och då rinner det ut i ett stort större rör och där i det röret finns det vätgas och då vill ammoniaken koka. Gör så, knycker värme där och så och så och så. Och sen rinner ner i kylet, fortsätter och så kommer det ut här som ammoniakgas. Ja. Här. Lite skjuntar och annat sådär spännande. Den eventuella ammoniak och vätska som inte har gått åt där inne tar snabbvägen där. Wii, ner dit. Den andra rinner in här och är då gas här inne. Det är ammoniakgas då. Och det här röret som kommer här, det lilla tunna, kommer ända där nerifrån. Det är det vattnet som kokar över här när ammoniaken sticker. Så rinner det i ett rör här upp här och så rinner det in där och då är det nästan rent vatten där. Och då hoppar ammoniakgasen över in i vattnet. Krävs ganska lång sträcka för att det ska ske och sen så rinner det in här igen och så snurrar det på så. Varför måste skåpet vara 2-3%? Det har med, det sitter här i och även lutningen på de här rören här. Ja. För lutar du det för mycket så här så blir det plant eller uppförsbacke och då stannar det. Ja. Och lika så har det med perkulatorn här att när det rinner över här så, och rinner in här. Ja. Så lutar det för mycket så blir det, då drunknar den där eller så. Så det. Skiljer sig det, de här skåpen från de gamla skåpen? Egentligen inte. Ja. De riktigt gamla hade ett urrör någonstans i det här systemet. Men är det samma lutningsprincip på dem? Ja, det beror ju lite på hur utdraget det här är och lite hur känsligt avståndet är emellan och sånt då. Men 3 grader säger man, de är individer. Ja. Men ungefär 3 graders lutning. Blir det för varmt på baksidan, då hinner det inte svalna av tillräckligt här. Nej. Så då är det som rinner in där alldeles för varmt. Och i och med att du har en fixad effekt på kokningen här, så blir det för varmt och då följer det med vatten upp och då funkar inte processen heller. Och när man sotar, är det den inspektionsluckan? Ja, det är den, kan du titta där. Ja. Och sen så har du brännaren där. Ja. Oftast så är de rostiga och sketiga och likadant munstycket som sitter där har ärgat igen. Ja. Och det är så jävla litet och i och med att det är så noga med effekten. Ja. Tappar du ungefär 10% på effekten, då slutar kylskåpet att gå för då sjuder det bara här. Okay. Och då kokar det och så får du inte fram någon ammoniak. Och kör du för mycket effekt så får du med massa vatten så det är inte heller bra utan det är rätt effekt och så är det klart. Ja. Hur ofta bör man sota? Lite beroende på hur ofta man kör med husbilar och sånt och det är så. Men ungefär var 10:e år säger jag, då är det dags att byta brännare och munstycke. Mm. Förbruknings. Och det, samma sak är det med elpatronerna och det då. Om du får dålig effekt på 220 och 12 volt, vad beror det mest på? Dålig effekt, det är svårt att säga. Det är ofta så är det digitalt 1 eller 0. Går den sönder så funkar det, då händer det ju ingenting. Nej. Men de tappar inte effekt. Går det dåligt på 220 så är det oftast när man har dålig spänning och då får du inte rätt effekt eller så då. Lite långsökt här uppe i Sverige men dålig effekt. Det kan vara oftast beror det på värme på baksidan och har ingenting med effektvalet att göra. Så där. Vad tyckte ni om videon? Jag tyckte den var toppen. För att jag fick svar på de här frågorna som jag har haft mycket diskussion på livesändningar på onsdagar.
angående kylskåpets funktion och varför det är så känsligt och så vidare. Nu fick vi en genomgång ifrån experter, Hultmans kylan. Ja, mina vänner, det var faktiskt allt ifrån oss den här gången. Kommentera, det är superkul tycker vi. Där vi har en dialog och jag svarar så fort jag bara kan. Och det inte jag kan, det brukar jag ta reda på så att ni får svar. Som sagt var, ta hand om varandra. Kör snyggt där ute. Tills nästa gång. Ha det gott. Hej på er.